Men jag kastar mig bara rakt in i det. Ja. Eh, hjärtligt välkomna! Börja bra. På Baltasar Science Center i Skövde vill vi bjuda alla kunskapstörstande med barnasinnet i behåll på fascinerande insikter i naturvetenskap och teknik. Så låter det när man läser om Baltasar på deras hemsida. Men vad gör de mer konkret? Varför finns verksamheten? Och var kommer egentligen namnet Baltasar ifrån? Baltasar är ett kommunalt bolag och i spetsen sitter Lisa Lindgren. Hon är VD och jag satte mig ner med henne för att få veta lite mer om verksamheten. Lisa, som precis vid inspelningstillfället annonserat att hon ska lämna verksamheten för ett nytt uppdrag. Nu, nu är det ju kanske allmänt känt att du ska ju faktiskt byta jobb? Ja, precis. Det stämmer. Berätta. Det är ju Ja, men det är ju lite färskt i det receptet då att jag eh, har haft förmånen att eh, vara vd för Baltasar i snart sex år. Och enormt tacksam för de här åren och ska nu också få möjligheten att gå vidare här vid årsskiftet till ett nytt uppdrag. Och jag blir vd för ett eh, bolag som håller på med visualiseringsteknik i Norrköping. Spännande. Ja men verkligen, och minst sagt i liksom de här tiderna när vi jobbar mycket med ja, men mötet mellan tekniken och människan. Och på vilket sätt kan vi avlasta våra arbetsprocesser och våra metoder? Och hur kan vi ännu mer liksom väcka ett intresse och kanske framförallt en motivation och ett engagemang? Genom att se mera i bild och använda fler språk. Eh, när vi också hittar nya sätt att använda tekniken på. Så att, eh, det, känns, eh, ja, men det känns väldigt spännande och som sagt, nu har vi ju alla blivit med. En, teknik är ju en närvarande del i vårt samhälle och allt, på ett eller annat sätt varit kanske nästan alltid, så länge vi i alla fall kan räkna bakåt. så. Eh, men, men vi har ju också upplevt återigen kanske en uppväxling av den här fjärde revolutionen teknikmässigt. Eh, genom att vi har hittat nya metoder i pandemin, får vi ändå säga, när vi hittar liksom, nya sätt att mötas och eh, ingen kommer ifrån tekniken idag på ett eller annat sätt, får man väl nästan eh, i både erkänna och eh, och ta till sig då. Så att det gör ju att det blir extra roligt och intressant såklart. Var kommer ditt teknikintresse ifrån då? För Jag, jag tänker att som vd man kanske inte måste ha ett brinnande intresse för just det som företaget arma, äh, håller på med hands-on, men någon form av intresse borde man väl ändå ha, tänker jag? Absolut, jag tror att äh, min liksom främsta är nog nyfikenheten hos mig kanske. Och jag har inte, som du säger, jag har inte varit sig naturvetenskaplig eller teknisk utbildningsbakgrund. Och då har jag ju fått förmånen att jobba med människor som verkligen är nördiga inom de här områdena. Och det, det har ju liksom för mig stimulerat väldigt mycket av min nyfikenhet och mitt intresse på, på det personliga planet. För hur vi människor fungerar och på vilket sätt vi kan hjälpas att utveckla Både oss själva och varandra och tillsammans med tekniken. Så att jag tror snarare att det har liksom stimulerat mycket av det som, som jag har i mig. Att vara öppen för nya saker och vilja lära mig mer om det mesta faktiskt. Eh, och det är klart att det är svårslaget att då få jobba med medarbetare som är intresserad av, av det som jag kanske inte har tålamod eller engagemang att fördjupa mig i. Men som jag liksom får ut extremt mycket stimulans och motivation och verkligen en palett av områden och ämnen och fenomen som jag verkligen bara begriper fortfarande lite grann på en metanivå. Men som jag är helt säker på att jag aldrig hade kommit i kontakt med om jag inte hade jobbat eh, i det här uppdraget och med de här människorna. Så att det, det är nog snarare det som har liksom verkligen drivit eh, mitt engagemang och, och präglar mitt ledarskap. tror jag, totalt. Hur viktigt är det för en vd tycker du, att vara insatt i sakfrågorna och intresserad av sakfrågorna som företaget faktiskt jobbar med? För mig är det helt avgörande. Jag ger mig hän till liksom det mesta som jag ägnar mig åt. För det är mycket det som också gör att jag blir bra. Både för mig själv och för andra. Och Det är ju någonstans nyckeln med hela ledarskapet. Att vi ska vara bra för varandra. Och att varje individ, oavsett om man är ledare eller chef som du använder eller VD då, i det här fallet. Men, men att ge möjligheten för varje individ att få ta sitt egna ansvar för de behoven vi har. Eh, och att på så sätt också vara bra för varandra så att vi kan arbeta tillsammans. Det är ju liksom lite ledstjärnan i, i det som jag känner ett stort engagemang för när jag jobbar på min arbetsplats. Så, eh, det är, ja Så att kärnkompetensen eller kärnverksamheten är ju för mig helt avgörande att jag förstår och är intresserad av. För att det är ju mitt uppdrag att liksom, eh, stimulera och motivera mina medarbetare till att ägna det de brinner allra mest för. Jag tänkte att vi ju ska prata lite om just Baltasar då. Mm. Om vi bara kan få berättat för oss, vad är Baltasar? Ja, men Baltasar är ju i grunden ett eh, kommunalt bolag i Skövde kommun. Som har som uppdrag att väcka intresset och stimulera intresset för teknik, naturvetenskap, matematik och vetenskap. Eh, för barn och unga, deras föräldrar och deras pedagoger och lärare. Så att i grunden så är vi ju en utbildnings och en pedagogisk aktör som har ett uppdrag att vara liksom tillgänglig för framförallt barn och unga inom de här ämnena. Då. Eh, och i det fallet så är vi ju en pedagogisk aktör som arbetar både mot skolan och mot utbildningsorganisationer. Men vi är ju också ett besöksmål där vi erbjuder en öppen och tillgänglig eh, upplevelsemiljö med fokus på de här ämnena och fenomenen som vi pratar om. På vilket sätt kan man uppleva och upptäcka mer om de tekniska lösningarna och vetenskapliga fenomenen som vi har runt omkring oss i världen idag och som vi kanske över tid alltid har haft i vår natur. Och på vilket sätt kan vi möta dem i sammanhang och kontexter som, som gör att vi väcker intresset helt enkelt. Men är Baltasar någonting som är specifikt för just Skövde kommun eller är Baltasar någonting större som finns över hela Sverige eller är det unikt för just vår kommun? Nej, men vi tillhör en branschorganisation kan man säga. Så att eh, vi är, Svenska Science Centers finns eh, som en organisation som samlar 19 stycken Science Centers idag. Från norr till söder, eh, längst upp i Luleå så är det ett av Sveriges första Science Center som heter Teknikens hus. Och man kan säga att det är en avknoppning utav eh, tekniska univers eller Luleå Tekniska Universitet. Jag tror 32 år sedan så fanns det dedikerade människor innanför akademin där på universitetet. Som också brann för att tillgängliggöra och dela resultaten av den forskningen som pågår. Och på vilket sätt vi kan engagera i detta fallet främst barn och unga. Men också allmänheten för de resultaten som kommer ut. Och hur kan vi hitta större nytta och värde av att möta den forskningen och, och det som, som vi alla är en del av. På ett eller annat sätt. Då. Och sen har man liksom vuxit. Det finns många som har, precis som vi, då, en högskola i, i liksom grunden och botten. När man som stad bestämmer sig för att starta ett, en verksamhet likt våran då. Så att, eh, vi har ju en otrolig räckvidd. Eh, vi jobbar mot 230 kommuner gemensamt eh, över landet av 290. Eh, I norr är det lite glesare, så Teknikens hus är ju kan man också säga ett extremt turnerande liksom science center. När vi eh, åker till en grannkommun här så har vi liksom ett par mil, eller om vi åker till eh, en av våra skolor innanför vår egen kommun. Medan eh, Teknikens hus kan göra en dagsresa på 40 mil för att träffa elever i en klass och sen åka tillbaka. Så att det ser ju väldigt olika ut eh, hur man lokalt har byggt upp sitt science center och sitt uppdrag. Och vi präglas ju väldigt starkt också av vilka, hur ser näringslivet och, och kunskapsområdena och kanske traditionerna ut. Därav så är ju Baltasar kanske något mer tekniskt framför liksom, naturvetenskapligt på det sättet i sitt uttryck. Eh, för att göra jämförelser så har ju Universium som är vår stora attraktion i branschföreningen som ligger på Korsvägen i Göteborg, de har ju en regnskog. För att de har en fakultet inom, inom sin akademi som är väldigt starkt präglad av den typen av forskning. Och hos oss kanske man hittar mer tillämpade metoder inom som sagt, produktionsteknik och mer det som, som tekniken är, nämligen en tillämpning av naturvetenskapen. Då. Så att här ser vi ju att varje science center också växer fram lite grann utifrån den lokala strukturen som man har och innehållet. Då. Hur människorna, liksom, vad arbetar man med, och vad utbildar man sig till, och vad har vi för behov och vad vill vi? och Så, där. så att Det ser ju faktiskt lite olika ut över landet och också vad man har för organisationsform. Men gemensamt så har vi uppdraget att finnas till, framförallt för barn och unga. Då. Var kommer namnet så ser Jag ju det till ett barnprogram på 90-talet. eller om det Kanske till och med var 80-talet. Ja, men det är nog en bra association tror jag. Procefsor Baltasar. Eh, går man ännu längre tillbaka så har vi ju liksom de tre vise männen. Och det finns ju många olika associationer tror jag beroende på vem man är till, till namnet Baltasar. Jag är kanske inte rätt person att berätta historien hur det faktiskt kom till när man 2001 bestämde sig här i Skövde kommun då för att etablera verksamheten Baltasar, Sinnernas verkstad heter det faktiskt från början. Och det var ju i, i grunden Skövde kommun, det var Högskolan i Skövde tillsammans med våra Eh, stora Volvobolag och näringslivsforum då, som bestämde sig för att gemensamt eh, gå samman och hjälpas åt att etablera en sån här verksamhet. Och det är ganska naturligt de parterna som också har kanske allra starkast intresse av att långsiktigt se hur vi kan möjliggöra för fler att utbilda sig och få en bild av på vilket sätt man kan utveckla intressena och framtidens lösningar och också arbeta inom de här yrkena. Då. Så att, hur det gick till där runt bordet, när man, men jag tror nog att du har en poäng i att ja, men professor Baltasar var nog kanske lite i ropet något årtionden tidigare där och det byggde ju mycket på liksom intuitiva, liksom, också lite galna, liksom, kanske idéer och tankar om hur man förmedlar kunskap som kan vara ganska komplex och ganska Både hård och lite trist kanske, och lite torr. Och Hur kan man göra det lustfyllt och roligt och intressant? Så att jag ska inte säga att det gick till så, det finns det nog andra som kan berätta. Men jag tror nog att du är något på spåren. Du sa att ni, när ni åker till en grannkommun mm. så kan ni ha två mil, eller vad det nu kan vara. Så Baltasari, Alltså inte bara en verksamhet som håller till här nere i, i Skövde centrum, utan ni rör på er och är ute hos skolorna. Berätta lite om, om den verksamheten. Hur går det till? Vad gör ni där? Ja, men absolut. Vi, i, vår, I vårt grunduppdrag och i vårt grundutbud så erbjuder vi ju pedagogiska program då inom en rad olika ämnen och fenomen och behov som finns inom ramen för skolans uppdrag. Eh, och då är vi ju absolut eh, mycket inom Skövde kommun och vill också komma ut för att möjliggöra att vi ska ha en, en förbättrad likvärdighet eh, över hela kommunen. så att säga. Vad menar du med det? En förbättrad likvärdighet ja, över men hela kommunen? Det är inte kommunen. så lätt för alla att liksom sätta eleverna i en buss och åka. Och liksom Nej, okay. så. Avstånden är ju faktiskt en barriär. Och den, den är ju en barriär även för att finnas till för våra 15 kommuner i Skaraborg. Nämligen att Skövde kommun har ju tagit ett ganska stort ansvar när man också finansiellt eh, satsar på en verksamhet som, som Baltasar i det här fallet. Som är öppet sju dagar i veckan, som erbjuder pedagogiska program och fortbildning för pedagoger och lärare, inte enbart för elever. Och eh, Att göra det i alla kommuner, det tror jag liksom inte finns någon rimlighet i. Men att vi kan ta ett större ansvar som en något större kommun och något större ort och använda de aktörerna och samarbetspartnerna så att vi kan få fler att använda det och kunna erbjuda det. Då är ju avstånden i en barriär i det fallet det handlar om våra fysiska besök. Men vi har ju idag ett helt uppkopplat erbjudande där vi möts i digitala kanaler och former. Men vi åker också ut i mobil verksamhet som vi kallar det, alltså vi gör mobila program. Baltasar på turné hade man ju kunnat använda då för att göra den här Norrlands motsvarigheten Att vi kommer eh, till elever och lärares vardagliga miljö. Och då kan det ju också handla om att inte kanske resan eller avståndet är barriären. Men vi har ju andra förutsättningar i pedagogiska material än vad alla har. Kanske. Vi har ju mycket principer i, i programmen som bygger på att man ska prova sig fram. Alltså man ska kunna använda pedagogiska material för att Prova och klämma och känna. Och det kan vara allt ifrån... Lego är ju ett väldigt väldigt profilerat material hos oss. Alltså Fria bitars möjligheter har ju en oändlighet sett till kreativiteten som det föranleder. Men det finns ju också otroliga program som möjliggörs genom att man programmerar sin robot. Man kan utveckla programmering och digital kompetens tack vare att man har ett, ett lustfyllt och intressant material. Och det, det är inte alla skolor som har möjlighet att köpa in det exempelvis. Så där kan ju vi vara en möjliggörare för att vi har möjligheten att erbjuda det i våra program. Men då försöker vi också se att i den utsträckning vi har möjlighet så vill vi också ta oss dit våra målgrupper är helt enkelt för att finnas till för fler. Ja, för det jag, det jag tänkte mest på det var själva tanken på att ni åker ut ställen och vad ni faktiskt gör där. För i mitt huvud mm. eh, så är Baltasar i, i mångt och mycket ett besöksmål dit man åker för att testa på. Amen, experiment eller man mm. lär sig om ja, men vetenskap och naturvetenskap och allting mm. du säger. Mm. Men hela den här skolbiten, skolverksamheten, mm. vad ni gör på vardagar mellan 8-16 mm. kan vi säga då. Mm. Mm. Eh, som vi då som inte har barn som går i skolan mm. inte känner till. Just det. Ja, men det är ju väldigt intressant att du säger det, tänker jag. För Jag tror att kanske det, den största liksom identiteten vi har, den är, ju, den är ju väldigt djupt förankrad i skolan, som var vårt uppdrag initialt när man grundade Baltasar. Nämligen att vara ett, ett verktyg och redskap, och en inspiration för de som är i skolan med specialisering på de här ämnena. Då. Så att från, från allra första början så tillhörde vi också skolförvaltningen för att kunna vara Liksom den resursen så och vilket vi har är djupt förankrade även idag. Eh, sen blev vi nog, brukar jag säga, så. Här, jag tror att Baltasar blev lite grann med öppet för allmänheten och i den takten lite som man... Lite mot turistmål. Ja, men precis. Och man insåg ju också så här att amen, det finns ju en efterfrågan här på helgerna och vi har haft mycket kvällsverksamhet genom åren där man har en helt annan stimulans för individer som kanske inte tycker att det är roligt att spela fotboll eller innebandy eller så utan motsvarigheten till den kommunala musikskolan präglade ju Baltasars erbjudande också under många år när man kan gå kurser på fritiden hos oss i teknik för att utveckla färdigheter och förmågor och intressen. Så, eh, så att det har nog också, uppdraget har nog vuxit fram och det föranledde ju också att man bolagiserade verksamheten då 2014 för att det fanns en, en efterfrågan från kunskapsupplevelser som såg helt annorlunda ut än vad det kanske gjorde initialt när man startade 2001. Så då har man ju också fått ett, vi har ju också ett uppdrag att vara ett besöksmål som en del i destinationen Skövde och Skaraborg. Och det är ju jätteintressant nu när vi liksom ser att vi har ju mer besökare utifrån som, som reser in till angelägenheten Baltasar. Eh, och det är klart att då är vi ju en del i, i en ö annan näring med ett utbildningserbjudande. Det, det är också de samhällseffekterna och värdena som, som vi har som uppdrag att berätta om och som vi ser hur vi kan liksom återinvestera i, i barn och unga på så sätt också. Men ni är alltså primärt kopplade emot skolan? och skolans verksamhet. Och sen så är det som är utöver det, det har liksom kopplats på på senare år och kommit som någon form av oh, citationstecken ”bonus”. Ja, alltså från början var det nog så. Nu är, ju, nu är det plötsligt lång tid. Vi har ju 20-årsjubileum i år. Vi hade ju liksom laddat här hjärnet för att ha ett jubileumsår. Vi hade lagt liksom planen redan innan. Men så slog ju också pandemin eh, igenom med full kraft då för oss som är inomhusmiljöer. Så inomhusmiljöer. Det har ju också gjort att vi har inte har haft öppet för fysiska besök i huset under tio månader. Eh, utan återöppnade nu då 1 september. Och det gjorde ju också att det här jubileumsåret hamnade liksom lite grann i bakvattnet får man väl ändå säga. Eh, men, så idag skulle jag vilja säga att vi har, vi har ju öppet sju dagar i veckan. Eh, för allmänheten så har vi öppet måndag till fredag 13 till 17. Och helger då har vi öppet 10-17. Och lov och, lov, eller lov och eh, studiedagar såklart. Och sen har vi då öppet för skolverksamhet, eh, pedagogiska program, men också för gruppbesök eh, inom både familj, företag och så vidare. Från 8 till 21. Alla dagar i veckan när det handlar om förbokningar. Så. Så att idag spänner vi ju med ett, ett uppdrag där vi är lika mycket en pedagogisk aktör som arbetar mot målgrupperna inom skolan som vi är mot allmänheten och eh, familjebesökarna. Då. Men också är vi ju en samverkansplattform mellan skola och arbetsliv där vi gör väldigt mycket projektaktiviteter som syftar till att liksom göra saker tillsammans mellan de här två kärlen. Så att vi liksom möts kring det som vi vill göra tillsammans. Så då raderar vi ju ut det här som vi kanske har som organisationsgränser och uppdrag. Utan vi fokuserar ju på stimulansen, och motivationen och intresset hos dem vi finns till för. Och så ser vi till att sammanföra så många olika perspektiv och människor från olika håll som vi bara kan. Eh, men så på så sätt så är vi ju faktiskt eh, Rotade som sagt i, i utbildning och framförallt i den vetenskapliga grunden som är en, en, ett ingångsvärde som vi vilar på. Men för våra målgrupper så spänner det över hela vidden i lika form skulle jag säga. Är Baltasars verksamhet, eller det ni erbjuder, en del liksom av, av skol vad säger man? läroplanen? säger man. Eller är det upp till lärarna själva att integrera er verksamhet i deras utbildning? Eller är det ett kul studiebesök man gör? För jag menar, man har ju inte baltasar på schemat när man går i skolan. Hur, funka, hur, hur, hur funkar det? Liksom? Nej, men det är en jättebra fråga. Hela liksom vår programutveckling bygger på att vi har en pedagogisk plattform där vi utgår ifrån förmågor Både sociala och kognitiva. Vi jobbar mycket med ingångsvärden som problemlösning, samarbete, kreativitet, kommunikation. Och den vetenskapliga grunden tillsammans då med läroplansmålen är så vi utformar innehållet i våra program. Eh, så att Det ska ju underlätta för läraren och pedagogen att på så sätt använda vår programverksamhet för att också uppnå de målen och de ämnesdelarna som man har i läroplanen idag. Så där, där utgår vi ju från eh, hela den kedjan i vårt sätt att, att eh, forma innehåll och aktiviteter. Sen är vår viktigaste källa till behov som finns det är ju genom att vi träffar lärare och pedagoger och också får inspel och input på vad upplever man att man vill ha mer utav när det gäller eh, våra program. Och framförallt vårt stöd också för att vara en, en aktör där man kanske vill hitta nya metoder, man kanske vill hitta nya material att jobba med i sin undervisning, men man kanske också vill hitta fler infallsvinklar och perspektiv helt enkelt på det man ska genomföra tillsammans med sina elever. Men inom ramen för, för sin eh, läroplansgrund. Då. Så där har vi ju ett jätteviktigt kvalitetsuppdrag att kommunicera eh, på vilket sätt det vilar på alla de perspektiven. Och underlättar för dem vi finns till för såklart. Och för vilka finns det då? Jag har förstått nu att det är väldigt mycket skola, skolverksamhet. Mm. Mm. Men om vi pratar rent åldersmässigt, mm. vad, när är det lämpligt att besöka Baltasar? Mm. Idag skulle jag säga hela livet. Eh, vi har en liksom fantastisk eh, variation av personligheter, eh, åldrar eh, You name it. Liksom. Så att kommer man på en helg så hittar man allt ifrån eh, de allra minsta eh, till mor och farföräldrar eh, och även intresserade i, i det äldre åldersspannet. Så. Och det är väl det som är en stor motor och drivkraft hos oss också, också. Att viljan och lusten att lära sig nya saker. Den är ju som sagt livslång och läser man första raden i läroplanen, faktiskt även när det handlar om skolan, så är det första meningen i princip som man stöter på. Det är att vi ska stimulera lusten till att vilja lära hela livet. Och Det är ju någonting som, som för oss också blir en stark drivkraft när vi jobbar mot allmänheten. Att vi ska kunna vara en kunskapsmiljö som erbjuder något annorlunda sätt att ta till sig kunskap. Uh, än att kanske traditionellt uh läsa, lyssna. Det, det, den paletten finns ju också. Men här ska man ju också kunna prova och känna och, och uppleva interaktivt på ett annat sätt. Då. Men vilka är det? Jag hör vad du säger, ja. det här med hela livet. <laughs> Absolut. Men ni måste väl ändå ha liksom en, en målgrupp som ni ser är högt representerad hos er? Ja. Där, när det är liksom lämpligt. Vi pratade lite innan du och jag, mm. att min dotter är till exempel strax över tre. Har hon liksom någonting på Baltasar Får du nu ut någonting av att besöka Baltasar? Ja, absolut i intrycken så. Men om man ska gå liksom lite mer fördjupat och göra saker tillsammans så man känner att man vill förlänga upplevelsen så som att man, att man besöker en, en attraktion exempelvis. Då, så, så tycker jag väl att eh, någonstans händer det någonting vid fem års ålder kanske där man ändå kan fördjupa innehållet lite grann tillsammans. Färdigheter och förmågor ser ju väldigt olika ut så från klart. det ena och det andra. Vi ska inte liksom måla in oss i ett hörn så. Men, men där någonstans så, så siktar ju vi när vi tänker hur kan vi bygga en trygg och säker miljö där det också är tryggt och säkert att faktiskt maximera sitt besök. För det är ju också så att vi har ju en verkstad exempelvis. Eh, där, man, där det ingår att man lär sig saker genom att också prova. Eh, och Då är det ju liksom viktigt för oss att det är tryggt och säkert bland verktyg. Det är från hamrar och sågar till... och Det finns ju en lärdom i att eh, lära sig hantera genom att man provar också. Men det, det är ju någonstans där också som, som eh, vi vill möjliggöra att att man faktiskt kan maximera sitt upptäckande. Och där någonstans så börjar vi ju också vilja, vi har exempelvis att man inte utan vuxens sällskap under tio år. Eh, vi ser att ett stort värde är att man är just barn och vuxna tillsammans i mötet med mycket av de här upptäckterna. Och det är också en tanke vi har när vi utformar våra experimentstationer och våra temamiljöer. Att, att en stark drivkraft för oss är ju också att vi vill sudda ut. Att det skulle vara för den ena och den andra. För vi tror ju mycket på att man lär sig av varandra mellan generationerna också. Så för allmänhetsdelen som du frågar efter här så är det faktiskt snarare så att vi vill uppmuntra till att det är tillräckligt intressant för alla. Men ur trygg och säker synpunkt så, så skulle jag nog säga att då behöver man ha kommit upp några år för att det också ska funka Bra då. Man ska åtminstone lära sig gå kanske. Ja, men det är inte så, <laughs> är inte så dumt kanske. Nej. Absolut, så är det. Jag hör vad du säger, men ja, båda delar. Att det är för alla, men för att man ska ja, få ut så mycket av det som möjligt mm. ur bådas ja. aspekt. Så kanske man ska vara Ja, men minst tre då kanske. Någonstans där. Ja, jag skulle säga liksom att eh, om man ska förlänga besöket och återigen känna att det finns en stimulans eh, lite grann så någonstans från fem år och uppåt. Absolut. År, ja. Ja, så det tänker vi. Och så sen, sen har vi ju också sen 2017 då så expanderade vi ju och byggde dubbelt så mycket fysisk yta. Då har vi också kunnat addera fler tematiska områden där man behöver vara kanske socialt och kognitivt ännu lite längre i sin utveckling för att ta till sig de metoder och den kunskapen som vi erbjuder. Och Det är ju också helt naturligt för att vara relevant och intressant för åldrarna 5-10 år. Där, där är en, det är en del. Men sen händer det ju massa saker just i det skiftet och att då vara intressant och relevant hela vägen upp till eh, våra ungdomar eh, i, på högstadie och gymnasienivå som vi också vill ska kunna känna att det finns en, en plats att liksom, fördjupa sig och framförallt stimulansmässigt när man närmar sig sina utbildningsval och så vidare. Då kräver det en helt annan produkt. så att Den komplexiteten är ju inbyggd i liksom hela vårt uppdrag. Att det ska vara lika intressant för en femåring som för en 17-åring och som för en 57-åring. Liksom. Men vi har ju framförallt fokus på eh, barn och unga. Så att, eh, i vägvalen där så är det viktiga perspektiv för oss. absolut. Vilka är ni som jobbar på Baltasar? Då? Vad är det för typ av människor? Är det forskare, är det lärare, är det vetenskapsmän? Eller vilka är ni? Ja, vi, vi, idag är vi tio eh, årsanställda. Eh, och sen har vi ungefär 30-35 eh, visstidsanställda som jobbar på timanställning då, i, eh, under helger, lov och kvällsaktiviteter. Och så. Och det varierar lite i omfattning beroende på vilken del av året det är. Men eh, i hög utsträckning så, i våra årsanställda så skulle jag säga att liksom, nörderiet kring vetenskap är väl det som limmar den här gruppen som jobbar på Baltasar. och Då har man olika, liksom, olika sätt att ta sig ner i sina nörderier. Eh, men, men rent... Eh, Rent generellt så är det ju det som limmar gruppen. Att det finns en ständig nyfikenhet på um, att ta saker vidare och ta varandra vidare. Sen har man lite olika utbildningsbakgrunder. Vi har, vi har ju som alla verksamheter också lite olika funktioner och befattningar. Vi har upplevelsepedagoger um, som är de som möter våra besökare i programverksamhet i störst utsträckning. Då. Och det är ju också flertalet individer där som är har olika utbildningsbakgrunder. Eh, både matematiska och naturvetenskapliga grunder i lärarutbildning. Eh, vi har maskinteknik. Eh, vi har eh, pedagogik är ju en, en stor del också där vi har fördjupade utbildningsbakgrunder. Nu kanske jag lägger orden i mun på det också mm. men en möjligtvis en vilja att förmedla den här nyfikenheten och kunskapen vidare Absolut, det är bra att du lägger till det, för det är väl egentligen, det tar man nästan lite för självklart. Men eh, jag har ju möjligheten och haft förmånen att jobba med människor som verkligen brinner för att förmedla, som du säger, och engagera och bjuda in till upptäckande. Och det är klart att det gör ju också att, att alla som jobbar hos oss har ju valt att jobba hos oss av, av den anledningen att dels att man har en, en bred palett att jobba med i verktygslådan för på vilket sätt man kan jobba med, med våra målgrupper. Men också såklart för att det finns mycket i medarbetarna på Baltasar. De har mycket i sig själva och starka förmågor och starka drivkrafter. Och eh, Väldigt mycket passion. Eh, så att... Eh, Ja, det är ju som du säger, det är ju också en av grundfundamenten såklart. Att, att man brinner mycket för, för det här perspektivet. Mm. Med de orden så tycker jag att vi avrundar. Jag tackar dig Lisa Lindgren för att du kom hit och pratade lite om Baltasar och verksamheten som bedrivs där. Och då får jag väl passa på också att önska dig lycka till med dina nya uppdrag eller ditt nya uppdrag som du hoppar på efter årsskiftet va? Ja men precis det stämmer och tack så jättemycket för att jag fick komma hit och väldigt roligt att få vara en del i Hälta Hälta! Ja precis! Ni som har tittat och lyssnat Tack så mycket och tills vi hörs nästa gång Ta hand om er! Hejdå! Hejdå!